vet ni vad? Det var för lite, ja. Har den här rapsfälten här. Så fint. Det är typ vi och en husbil till just nu. Ska vi bara fixa ordning lite. Här växer det förmodligen, vad kan det vara, tomat? Nej, inte tomater. Vindruvor. Det är plats nummer 7, det är en plats här också. Jaha. Okej. Okay. Alltså det blåser inte särskilt mycket mindre här bakom. Nej, det är bakom här i så fall. Ja. Men vi sitter inte direkt så där. Nej. Men om andra står här bakom. Men vi kommer ju inte sitta utomhus just nu ändå. Eller? Ja, men det är som kulle här också. Ett vis står kvar där. Det är inte säkert att det blåser sen när vi vill sitta. Åh. Ärligt. Så ska jag bara snurra på stolarna och städa lite grann. Fixa lite så att det ser lite mysigt ut. Oh shit, vad det blåste. Vad, dörren bara flög upp. Jaha, okej. Okay. Det är ju små hög. Oj, vad det blåste. Oj, förlåt, nu skrämde jag. Jävlarna flyger ju åt fel håll bara. Kolla på fåglarna precis vad de dör. Nu ser jag om jag kan zooma in dem. Försäkta, det blåser väldigt mycket. All right. Man får vara lite försiktig alltså. Det är så bra, nu kan du vara bakom här. Jag backar. Okej, fy vad det blåser. Ursäkta, jag vill bara gå och smyga på er lite. Kan ni bara fälla upp den här stora stjärten får vi se. Nej. Ja, ja, okej. Okay. Vi ska uppenbarligen byta plats. Patrik tycker att det blåser. Men han tycker att det blåser för mycket på den här platsen. Så han vill att vi flyttar hit till nummer 5 istället. Här har vi nummer 5. Okej, okay. Vi flyttar. Vänta, jag måste bara höra om det var 5:an han ville flytta till. Bara... Var det 5:an du ville flytta till? Nej, vi tar 4:an. 4:an, okej. Okay. All right. Det var ett väldigt fint ställe detta. Här finns också nybakat bröd om man vill köpa det. Och ägg, tror jag. Det är stort och mysigt. Och så går det lite fåglar omkring här. Höns. Omkring. Vad är nu då? Det är, kolla avgasröret. Kolla avgasröret, får vi se. Men det kan vara avgasröret. Vad lågt det är. Avgasröret sitter jättelågt. Jag hade en kross på andra sidan också. Aha. Jag tar bort den och backar lite på andra sidan. Okej. Okay. Nu ska vi till en vindstilla plats, tydligen. Jag förstår inte riktigt. Den här konan fattar jag inte heller just nu.
Du kanske måste upp, du måste kanske stå lite längre fram. Jag ska stå ungefär mitt för fyran liksom, att vara mitt i baken. Okej, men det ser ut som du behöver köra lite längre fram i alla fall sen, för att annars så blir det väldigt högt för bakhjulen. Mitt för fyran. Okej, inte riktigt alltså. Våra grannar undrar nog vad vi... Okej, här är mitt för. Och vi har backkamera. Vi har, jag vet att vi... Stopp, nu räcker nu. Okej, men det, jag tror att det är bra så. Fattar inte, kameran är så konstig. Den var nästan fastcementerad redan, den där klossen. Ja, men det är så ganska rakt i alla fall. Jo, men det är bra. Helt onödigt. Ja, jag går och lägger mig och fortsätter läsa. Bara ha det gött. Finns risk att jag somnar. Lite närmare grannarna ytterligare. Kom. Det räcker så. Okej. Vi har lite problem med stödbenen. Och Patrik är inte riktigt nöjd. Så vi har börjat med att stå på den platsen där längst bort. Flyttat en bit hit. Ytterligare. Nu ska vi längre bort ändå. Våra grannar kommer ju tro att vi är helt psycho. On a treasure hunt, I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me every night. When I close my eyes, I see äppelmos och ägg. Okej, oj. 6 ägg från... Blir det 70 spänn då? Ja.
Åh, men flaskan är ju så fin. Så. Och sen äppelmust. 30 kronor till året. Stämmer. Ja. Kul. Ja, god morgon. En ny härlig dag. Idag är det lite vackrare väder än vad det var igår. Det kom faktiskt en hel del regn under dagen, men vi lyckades spricka upp så att vi kunde cykla i alla fall emot spiken. Eller Hindens rev, det var väldigt trevligt. Träffa lite trevliga YouTube-vänner, eller inte YouTube-vänner utan Instagram-vänner som kände igen oss. Det var alltid kul när folk säger hej. Idag ska vi åka till Lidköping och hämta våra pass. Och sen ska vi också åka till Lidköpings, jag vet inte om det är fritidscenter eller vad den heter, butiken, men vi ska dit. Och nu har Patrik startat bilen här, för nu ska vi åka så vi hinner till min första tid som är 9:30 då på pass. På polishuset för att jag ska få mitt pass. Men så då ses vi lite senare idag. Okej, okay, hej då! Ja, det var allt vi hade för den här filmen. Vi ska nu packa ihop oss och åka in till Mariestad. Får vi se hur det är där. Där har vi inte, det är bara Mariestad, det är sådana ställen som man bara åkt förbi på motorvägen. Typ. Nu ska vi ställa oss ner vid hamnen, tänkte vi. Vi ser hur det blir där. Vi hoppas på lite fint väder och lite värme och lite sol. Ha det bra, hejdå!